Un combat 2. Non, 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 non. Ja, mais fuck. Kan ni gå så att vi kommer in? Är han på väg, eller? Han är inne. Alltså, har ni han trappad? Ja. Ja, kom! Ja, jag har PZ, jag håller på att vänta den. Men är det för Simona utanför? Är ni nog? De hamnar utanför, vad tror du? Kan du lägga lådor bakom? Lägg lådor bakom och se. Jag kan inte gå på den här gubben heller. I paid, vem är det? Vadå, han var och hämtade? Kan du ta spottar, Simon? Jag ska. Jag går på. I paid, ja men får vi döda han om han har pay här? Jag kör bara. Inkblasa i folk. Lägg ut, vad heter det, bord och stolar här. Det är Emil och Alina säger. Han har ju garanterat... Emil, pusha ut alla jävla bord och stolar här. He have paid, he have paid. Skitar i vem som har payat. Emil, pusha ut stolar, ja då. Vad spelar för några råd då? Dra på armen in i huset, in i huset, in i huset! Jag spar på den här jävla fittan så inte han försöker snåla ut den. Vänta. Var det looten då? Då är den bara där för så. För jag vill ju se vad det var. Vi får ta det sen. Vad var det då? Jag vet inte, jag såg bara han tappade prismatikarm i alla fall. Vi är helt